Ingen en torch på honom då. Ja, men de tar inte det som är utgärna. Åh, vad är det? Spelar. Det spelar. Ow, jag är down. Han hade ett scope. Tagga den. Ja, igen nere. Jag har så mycket små saker efter mig. Får jag en snubbel efter mig efter att han igniter? Oh, fuck! Get down, Mr. President! Vad träffade med? Det är en bakom det. Hade du en kniv bara? Åh, oh, fick nog. Fog. Holy shit, Daddy! That was typ a silver fight, honestly. Du har ingen stå. Nej! Nej! That was typ a silver fight, honestly. Vad kul det. Du använder den inte. What? Kom igen. Devious if I say so myself. I revive Adonna. Han borde vara one shot på mig. Vi tradar! Fuck! Jag menar varför inte, så han borde varit one shot, jag menar varför inte bara mailade med vapnet du hade. Oh, jag glömde att jag kan maila med en vapen jag har. Silver fight. Jag överlevde legit typ 20 skott, känns det som. Ja, same. Mycket som händer. Men... Är det? Det var inte han som dödade mig. Det var inte. Nej.
Two teams, dude. Two teams. Jag tar en team. Jag tar en team. Det är tre team. Där. Jag tänker retirera ut det faktiskt. Men är det vattnet eller? Yeah. Ja, det är två stycken. Så hänger vi in här. Attention. Fuck, han är inne i huset som jag gick in och frågade ifall du hänger med. Så svarade inte, så jag behövde kolla och då blev jag skjuten. Jag tror att det är här i chapel faktiskt. Det är väldigt dåligt. Nej, under livet där nere. Ja. Ja, det är det. Vilket rött. Det är rött, sa du. Det, jag springer in i kåken här på raken. Eller, ta mig in hit. Jag följer med då. Jag tänkte ifall de går upp och inte märkt att vi har varit här. Ja. Det verkar inte som att de kommer gå upp här. Att gå ner här är skitsvårt. Jag har en flashback. Ja. Vad gör vi? Hello guys. Ja, de vet ju att vi är här. Hostmärket, hörde du det? Sure, I hear you. No. We have a Nitro Express. Come to us. Come no, down. No, no. Sure. Okay. How about we make it? Jag slår på pianot. Okay. I stab you. And we have one body. And no hard feelings. We have a girl. Finns det en annan uppgång? You have finns det en annan nedgång? A girl here. I see. Please just a gentleman here. Okay, so I stab you, then her. Okay. I can. Or is it ladies first? Oh, pianot. Yes, Bella's a lady. Hi. Hello. Hi. Ska jag slå på igång pianot? Vänta, vänta. How about we make it a little more nice? Just wait. Set the mood. Yes, that's beautiful. Ska vi pusha ner den, eller? Jag slänger in en flash. Ja, vi gör det. Hand down. Sorry boy. Sorry. Han hade en Black Mamba. Ah. Shit. Sorry fellas, but it needed to be done. Du sa boys när det var en tjej. Ja, jag vet. Ja, men de hörde inte henne som att de inte kan spricka lite. Last Estate, vad fan är det? Bra fråga. Inte ett spel. Vapen. Nej, men det är ett vapen. Jaha. Jaha, Last Estate. Det där är en terminal shotgun. Vi pushade in på en shotgun och en nitro och vann. Vad mega du. Jag bara sprang ner och hipfirade den här jäveln. Så ska jag verkligen göra det. Matchen är väl inte över? Inte riktigt. Nej, jag vågar inte. Vi har en extract vid norr vi kan sticka till om vi vill verkligen vara gitta. Ja, jag tar den då. Jag har redan en nitro, det är det. Jag såg ingen video. Bella has added you to their friends list.